föreningen mår bra. Om vi börjar nerifrån med bredd- och ungdomsverksamheten, killar, tjejer, damlag. Vi har aldrig haft så mycket spelare, så mycket som så bra verksamhet med bra ledare, och det är verkligen någonting för framtiden, och men framförallt för att fostra bra och unga människor. Så om BK Häcken tidigare har varit lite av en ungdomsklubb, så är det definitivt idag också. Går vi upp sen och tittar på akademilagen som är uppe på GPA. Så ja, resultaten talar lite för sig själva, och frågan är om inte det här är kanske Sveriges bästa ungdomsakademi då. SM-guld förra året, Gota Cup-seger. Vi har ju nästan ett angenämt problem i att bereda plats åt alla talanger som kommer från akademin i A-truppen. Och vi ser ju här ett antal av dem som är med och som kommer säkerligen att spela allsvenska matcher redan i år. Flera av dem. Sen har vi då vårt A-lag, och det tror jag nog är den mest spännande trupp vi någonsin haft. En bred trupp, otroligt mycket talang, en blandning av gammalt och rutinerat. Nej, det ser bra ut, absolut. Och verksamheten vid sidan om lite grann, Gothia Cup naturligtvis. Verkar som att vi i år återigen kan få ett deltagarrekord. Vilket är oerhört roligt med tanke på den konkurrensen som idag finns på den marknaden. Ekonomi, administration, ekonomin är ju definitivt i balans, understatement att säga. Vi har koll på våra finanser helt enkelt. Om vi tittar på bara det här året, 2015, vad ser du som viktigast med det här året? Ja, men det är klart att det är invigningen av Bravida Arena 5 juli. Det är liksom det är ju nästa steg vi tar där. Och också nästa stora utmaning inte minst. Det är ju nu vi ska visa att vi är värda en arena på Hisingen. Det är nu vi ska visa att vi kan fylla den. Och att vi kan skapa en stämning, och att vi kan visa upp att även BK Häcken är ett publiklag som många människor bryr sig om. Vi vet att många människor bryr sig om BK Häcken, men vi har haft lite så förbaskat svårt att få dem att gå och titta på oss. Det ska vi råda bot på, och det är den stora utmaningen inför sommaren och hösten. Om vi tar det i lite längre perspektiv, vad ser du för utmaningar framöver då? Ja, alltså det är klart att för ett par år sedan så var vi ju nosade på ett SM-guld, och det kändes bra. Det gav mer smak. Så låt oss se tiden an och kanske jacka upp det och försöka ta oss hela vägen fram. Så med andra ord så ser du ljust på framtiden? Ja, men absolut. Vi har byggt den här plattformen nu, och nu ska vi skörda frukten av det. Så att det här är jättespännande.